Hej och välkomna till den andra delen, ja, den del två i denna julkalender 2024. Jag kommer inte sluta precis, eller börja där precis där jag slutade, utan jag kommer behöva göra en hel del off-cam också om vi ska nå våra mål på 24 avsnitt. Jag har skaffat lite fler grejer här. En till traktor. Gräsklippare. En uppsamlare. Balvagn. En kultivator. Och en spadmaskin. Alltså den fungerar typ som, det fungerar typ som en jordfräs. Men man behöver inte ploga. Så jag tänker vi försöker hålla oss lite... Lite enkla så. Yes. Det var det som jag ville visa er. Som sagt, jag köpte det här mellan avsnitten. Det vi ska göra nu är jag ska hoppa ut. Öppna upp här. Vi måste se... Vi ska först hoppa till kartan här. Så ska vi kika på ett lite. Där. Vi behöver odla gräs också. Just det, jag köpte faktiskt ett tillfält som redan var gräs på, just för att vi ska kunna klippa det och kunna få lite gräs och sånt till våra kor. Men jag tänker i det här avsnittet så klipper vi gräs och vi ska köpa kor. Det är det som är tanken i alla fall. Så ni vet det. Men vi tar och startar upp valtron här och sen så kör vi igång med den. Det är lite tungt alltså, men jag tror det blir bra det här. Jag måste kolla förresten också när man kan fixa sitt gräs. Vi ska så gräset. Eller ja, vi ska så gräs. Det går inte att göra just nu. Vi kan skörda gräset nu faktiskt, även om det är mars. Det får bli lite så. För jag har stängt av de här säsongsgrejen. Nej, det har jag inte alls gjort, utan vi kan skörda det. Nu åker vi dit. Jag tänker så här att vi ses borta vid gräsfältet helt enkelt. Då är vi framme vid gräsfältet. Men det är ju wow. Det är ju inte färdigt. Det håller väl på och växer. Tror jag vi ska kika här igen. Vi måste så gräs först förstås. Så vi gör så att vi får åka ner och fixa, hämta såmaskin. Så tar vi och sår det här.
det är mars, så det går att så fortfarande. Som sagt, som jag sa, och jävlar. Vad är sensen på, ursäkta mig. Steering sensitive. Så. Måste det nästan bli. Vi kör ner och så kopplar vi på såmaskinen. Den här går... Oh jävlar, den här är väldigt... seg och svänga, verkar det som. Då ska vi koppla på såmaskinen nu då. Så se om det här blir något... Fy fan vad röd och snygg traktor. Det är ändå snart jul. IRL alltså. Varför går det inte för... Egentligen ska man väl... Sådär då. Hoppas jag kommer fram här nu då. Jo då, så. Då tar vi och sår lite gräs nu då. Då har jag satt en worker faktiskt. På att så gräs. Så ska vi göra lite annat. Vi ska ta och köra hem lite maskiner hade jag tänkt mig. Och det, då hoppas jag att den här funkar för det. Oj. Det var inte det lättast att komma ut härifrån. Så. Då tar vi och kör upp till stan och hämtar lite fler grejer då. Men vi ses i stan. Nu glömde jag slå på inspelningen när jag var inne i stan. Men nu har vi hämtat kultivatorn i alla fall. Så jag tänkte att vi kan ta och... Ja, vi kör tillbaka den här i alla fall och sen så tar vi och ser hur långt valtran har kommit med gräsfältet. För sen måste vi sätta, jag tror vi faktiskt också i det här avsnittet tar och sår riset. Vi måste få till det. Det tror jag blir suveränt det. Så jag hoppas att det blir bra. Vi måste nog se över en, se om vi kan, om vi har råd med en annan såmaskin, för den är lite väl obred. Den är, det tar lång tid och så. Men vi gör så att jag kör tillbaka den här och sen så hoppar vi in i butiken och kikar tillsammans. Då är vi inne i butiken för att kika nu på lite såmaskiner. Här har vi vilken är det vi har? Vi har den där. Och den är bara 3 meter. Den är 4,6. Den var också 3 meter. Tänker att vi behöver någon som är något i alla fall. 6 meter. Den är ju okej. Den kostar lite. Men det måste vara 270. 300 häst klarar den. 270. Då får vi kika lite på vad vi har för traktorer där nu då. Där är den och den är, vad står det, 230 är den på. Var har vi, just det var Valten där. 210 är den bara på.
Ja, det var ju inte jätteroligt. Ska vi se vad det var. 270 275 300 400. Vi kanske får göra så här att vi får ta och sälja en traktor, den ena traktorn. Och hur mycket får vi för den då? 70. Vi kanske bara behöver en traktor. Eller en, ja. Vi säljer den i alla fall. Och sen så tar vi och kika på en annan traktor. Dock så tror jag, hur mycket kostade den där? 6 meter. Den var också 6 meter. 125 000 och den här kostar 90 000. Men då är det ju, vi behöver en, nu ska vi se, ursäkta att jag hoppar, den här kun eller vad den heter. Och det är den där. Ja, det, jag tror det blir billigare ändå. Faktiskt, eller så går det går jämnt ut. Men då ska vi kika på en traktor som är lite tyngre. Den går inte. Det är om vi ska ta en case eller en, nej, den där var, ingick inte. I så fall den där. De är så jävla dyra bara. Vad kostar stor traktor fast en mindre motor? Den kostar rätt mycket alltså. För att det här ska gå ihop så tror jag att vi måste hålla oss till de här mindre. Nej, mediumtraktorerna. Ja, det är ju Valtra. 270. Och vad den krävde nu då? Nu glömde jag bort det. Nej, där. Den var det, va? Nej. Den var det. Den krävde, jävlar, den krävde 300. Den där krävde 270. Så den, ja, vi får köra på den. 125. Men vi kommer ju få lite pengar när vi säljer den andra såmaskinen. Vi ska se hur mycket den den får gå klart helt enkelt. Men ja, då gör vi så. När vi är tillbaka då har vi då har jag köpt det där. Så där, då har vi nästan kört klart allting. Mitt uppe i allting så jag bytte faktiskt såmaskin för att den, det skulle ta jättelång tid annars. Men vi gör så här att vi sår det här och sen så går vi över till april. Och för det är mars nu. Så går vi över till april och sen så fort det har blivit april då ska vi ta och så risfältet. Jajamän.
Men vi ses i april helt enkelt. Jajamän. Då så är det april och ja, det har börjat växa gräset där nu under tiden vi sov. Och nu ska vi då slår vi på såmaskinen och så ska vi se om det blir något. Jo då, det blir någonting av det här. Måste bara se. Ja, men det blir nog bra. Då sätter vi en worker på den här, tror jag faktiskt. Se hur han tacklar det här nu då. Nej, jag måste bara se först. Så måste det bli. Det där blir nog bra. Nu ska vi se. Om han är... hur han tacklar det här nu då. För han skulle ju börja med de här... vad heter det? Headlines. Han börjar där. Ja, så kan man ju också göra. Men ja, vi såg klart det här och sen så tackar vi för oss för idag. Yes. Jag funderade på en sak. Om vi kanske ska skaffa en någon till lada och ha, eller någon mer skjul att ha maskinerna i faktiskt. Så vi kikar på det. I alla fall något skjul för att ha lite fler maskiner i. Men inte det där skjulet dock. Möjligtvis något sånt här. Jag vet inte. Det här var väldigt stort dock. Kanske ett sånt här. Det blir väldigt stort. Vi får ta ett sånt här litet. Sånt här. Vi köper två såna här. Och ställer upp någonstans. Var vet jag dock inte heller. Här kanske vi kan ha det. Oj. Det är inte jättesnyggt, men det får vara så. Kanske där. Då kommer det undan lite också. Om det inte finns några andra småskjul. Nu tror jag de bara blivit större och större här. Det här vet jag inte ens vad det var för något. Det är mycket nu. Det här var väldigt stort. Ja, nej, men där får nog... det får kanske vara bra så då. Ja. För... tanken är ju att jag ska kunna ställa in såmaskinen någonstans och sen ställa in
harven och klipparen under tak. Och så småningom även bordet. Yes, men ja, då ses vi när det här börjar bli klart då. Då sitter jag i traktorn fortfarande och det är inte klart på långa vägar. Men vi gör så att vi tackar för oss. Så får den här gå klart off cam helt enkelt. Men hoppas ni tyckte det här var kul. Glöm inte att tumma upp den här videon och lämna en kommentar. Och glöm inte att prenumerera, så är det. Kanske inte så. Men prenumerera, tryck i lilla ringklockan så ni inte missar nästa avsnitt av den här underbara julkalendern. Jajamän. Men tills nästa gång, kom ihåg att ni är helt underbara precis som ni är och ni duger precis som ni är. Kärlek, respekt, puss och kram. Hej!